Efter en skön ballongfärd från Gränna landar vi i Adelöv, alldeles i närheten av en järnåldersgrav. Det står här att järnålderns gravar utgörs vanligen av runda stensättningar. Under järnålderns äldre del är dessa låga och välbyggda med olika mitt- och kantkonstruktioner. Mer välda men i regel enklare konstruerade är gravarna från yngre järnåldern. Då är även högar vanliga. Bland övriga gravtyper står det här kan man nämna resta stenar, domarringar, kvadratiska och triangulära stensättningar samt äldre treuddar, rektangulära och skeppsformiga stensättningar från yngre järnåldern. Ett stenkast därifrån hittar vi Adelövs prästgård. Vi är Adelövs prästgård, stämmer. Ja. Men det är kanske länge sedan det bodde någon präst här. Ja, det är det. Den sista prästen flyttade härifrån 62. Eller? För då slår man ihop Lindrås och Adelövs församling. Och då blir den här prästgården över. Sen sålde kyrkan 1967 till privatperson. Då. Men vi flyttade hit 95. Så. Var kom ni ifrån då? Falun, fast jag är skötte från början, det hörs väl. Så jag är uppvuxen i Linköping, men sen bodde vi i Falun i 20 år innan vi flyttade hit. Vad var det som fick er att flytta? Har du några rötter här sen tidigare? Ja, det har jag ju. Ursäkta. Ja, vi ville flytta längre ut på landet och söderut. Det var liksom våra kriterier. Och mycket som vi saknade, framförallt kanske jag då, det var de här miljöerna med ekhagar och enebackar. Och där jag som barn då gick och plockade smultron och så här. Så att, och det finns ju inte uppe i Dalarna. Men och sen, ja, det var en slump att vi hittade det. Vi såg en annons i Dagens Nyheter om att Adelövs prästgård var till salu. Så du har inga rötter härifrån sen tidigare? Nej. Jag kände ju till att trakten var väldigt vacker. Väldigt varierad är den ju. Och så på så vis tilltalar det ju mig då. För det finns ju hur mycket motiv som helst att hitta här. Men skiljer det så mycket då från Falun just motivmässigt? Är den naturen väldigt... Ja, den är ju rikare här va. För att du har ju ett annat, flera trädslag från lövträd. Här har vi ju ek och ask och alm och... Och de som ju inte finns uppe i Falun då, trakterna, utan där är det björk och asp bland träslagen i stort sett. Men du känner dig mer hemma här i Småland med tanke på att det är lite öster som Östergötland i natur. Men sen påminner det faktiskt ganska mycket om Dalarna, det här kuperade, och man har utsikter på många ställen här och ser de här bergena i bakgrunden. Mm. Blånande som man brukar prata om. Så gör vi ett besök på överskottet i Adelöv. Adelövs överskottslager. Ja, överskott. Överskott? Ja. Ja, Birgitta Malm Karlsson. Mm. Det står rätt mycket om det här och en dotter eller en son. En son som får gå till skolan. Ja, han ska göra det, men jag tillåter inte det. Nej, berätta lite om det. Ja, kommunen anser att de måste ha 4 kilometer till skolan för att få skolskjuts när de börjar i fjärde klass. Och då ska min son gå här ute på 90-vägen som går mellan Tranås och Gränna. Och den tycker vi är alldeles för farlig, för det finns ingen vägren, det finns inga gatlysen, det finns inga övergångsställe. Och trafiken håller inte 90 kilometer här ute. Och det är väldigt mycket tung trafik. Och hösten och våren så drar det upp mycket under kylt halka ifrån sjön här. Och det är det jag protesterar mot.
Och kommunen säger bara att de har inte pengar att ge de här två grabbarna skolskjuts. För det är min grannes pojke också det gäller. Går ni vidare på något vis? Ja, vi är i tidningen idag. Och sen så har jag inbjudit politikerna att komma ut till 6:15 på måndag här. Och då skulle de vandra den sträckan? Ja, jag tänkte att de skulle provgå eftersom de inte verkar inse vad det är för väg de skickar ut barna på. Plus att det kommer in ytterligare då den här insändaren jag skrev från början till tidningen som inte de tog med nu utan de gjorde ett reportage igår istället om det här. Att jag inbjuder även andra som är intresserade. Hur gammal är din son? Med 10. Ja. Adlöv Lindros hembygdsförening under 50 år. Tankar på att bilda en hembygdsförening har länge nämnts i några sockenbor. Detta för att kunna samlas i gemenskap och arbete för bevarande av svunnen tid i bygden innan man 1948 samlades och utsåg en interimstyrelse under godsägare Carl Bogemans ordförandeskap. Kyrkoherde Erik Rinkis blev i konstituerande sammanträde 1951 dess första ordförande. Under de tre åren mellan 1948 och 1951 mognade en plan om att skaffa en lämplig tomt för en hembygdsgård. Som gåva och fru Ingeborg Bogeman erhöll föreningen en underbar belägen sådan i Tärnäs in till sjön Noenstrand. Sedermera tillköptes 10 000 kvadratmeter mark. Byggnader som föreningen uppfört efterhand. Mangårdsbyggnad från 1790 och bord från ungefär samma årtal, båda från Fruktnöte, uppfördes 1955. Ryggårdsstugan från 1820 flyttades från Brömmesmålen i Adlöv 1962. Smedja, knuttimrad från 1940, skänkt av smeden Åströms familj i Adlöv och hitflyttad och återuppförd 1975. Kaffestuga och en scenbyggnad uppförda 1967. Dessutom finns ett fähus från 1790 och en lågbyggnad från 1840 köpt av Johan Rösjö, belägna utanför föreningens äger i Tärnäs. Hembygdsföreningen har under sina 50 år i verksamhet haft endast 4 ordförande. Erik Ringqvist, Sven Claesson, Gustav Andersson och Ingmar Karlsson. Medlemsantalet har årligen uppgått till mellan 130 och 200. Av tradition hålls sommarfest här i Tärnäs, mestadels tredje söndagen i juli. Sedan starten har man erbjudit varierande utbud av underhåll, tal, sång, musik, teater, visning av hantverk, utställning av alster, lotterier och kaffeservering. Föreningens första sommarfest hölls den 2 september 1951. Hembygdstalare var då läroverksadjunkten Erik Lönnerholm, Linköping, som senare under åren 1965-67 nedlade ett mödosamt arbete som författare till boken Lindros Adlöv, två socknar i Hålaveden, som blev ett riktigt mästerverk. Under de första sommarfesterna förekom också blomstertåg under fru Adida Gustafssons ledning. Sedan flera år är tradition att förlägga gudstjänst i Tärnäs i samband med hembygdsfesten. Hembygdsfesten 1974 besöktes av cirka 1500 personer, vilket tror jag var det mest besökta under åren. Med stor tacksamhet går tankarna tillbaka till föreningens förkämpar som nu gått ur tiden. Sven Claesson, Erik Winblad, Sigfrid Axelsson, Gunnar Blom, Elof Samuelsson med flera för deras betydelsefulla arbete. Många medlemmar som fortfarande är verksamma nedlagde ett beaktansvärt arbete för att hålla liv i hembygdsföreningen och dess verksamhet. Bland föreningens årligen återkommande verksamhet kan nämnas torparlunkar där cirka 250 torp och backstugeställen nu utmärks under ledning av Weimar Sjöstedt. Hembygdsföreningen förfogar över gamla minnesvärda inventarier och dokument, bland annat anteckningar om indelta soldater från Lindros socken, en gåva av Kurt Steinrud 1982. Vidare finns ett rikt bildmaterial från svunna tider i bygden tagna av fotograf David Thorn och Erik Ringqvist. Hembygdsföreningen och hembygdsgården är i hög grad levande institutioner med garantier för att tidens människor, seder och bruk i Adlöv och Lindros kommer att bevaras åt framtiden.